Hello, buddy. Oh, they're two full. Gang them. Oh, they're there. Oh, they're my semi-automatic. Let's go. Sikta på honom! Ja, det är klart att ta han där. Fyra folk som... Jag fick sista killen. Det betyder att du kommer att hylla mig. För alltid. Du måste lägga dig på YouTube-kanalen din. Okej, okay, nice. Klipp det! Ska vi spela creative?